Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, börsen handlar ner lite grann idag och i väntan på Fed-beskedet ikväll är väl det största som händer idag. Och i väntan på det så ska vi givetvis prata om massa annat. Igår pratade vi om Bofas investerarenkät. Vi tänkte ta avstamp i den även idag. Vi tänkte börja titta på en graf som visar lite grann vad investerarna ser de största riskerna någonstans. Magnus Dagel, fortfarande ser i Kina recession och det är skuldkris i framförallt tillväxtmarknaderna som sticker ut. Känns det rätt? Det är ju liksom tillbakablickande där. Man brukar säga att det kallas för backtrading monthly, så jag menar, det är liksom en... så det säger kanske inte så mycket om framtiden ändå liksom. Men det är ju de klassiska, det är ju Kina och Europa som fortsätter oroa liksom. Jag håller med dig faktiskt. Jag tycker det här med Kina har vi oroat oss väldigt, väldigt länge nu. Och det är möjligt att det är någonting att oroa sig för. Och det kanske ligger kvar. Man kanske måste se kinesiska siffror komma in lite bättre än vad man har förväntat sig framöver för att man ska liksom vända på den oron. Men geopolitiskt ser det ju sämre ut nu än när den här undersökningen gjordes, tycker jag. Och det intressanta är att den är den som har ökat signifikant, den risken. Och då ska man komma ihåg att den här mätningen gjordes innan helgen när det hemska händer. Det borde ju rimligtvis påverka konsumenten, tycker jag, i Europa. Vi står inför julhandel. Man vågar ju knappt gå ut själv, höll jag på att säga. Just nu kanske är lite lättskrämd. Men jag tror att det kommer påverka konsumtionen och en del bolag negativt. Du har ju faktiskt två bolag, minst två bolag i din portfölj som påverkas där. Vi har tagit fram Residor och nu ska vi se och Saab. Helt olika riktning. Vi kan få upp en graf på hur de har gått. De har gått i helt olika riktningar. Så 19% upp för Saab och minus 7 för Residor. Hur orolig är du för Residor till exempel? Ja, jag är lite orolig kortsiktigt faktiskt, det måste jag säga. För att jag tror ju att det påverkar folks resande och jag tror att det påverkar... Ja, generellt, de kommer drabbas negativt kortsiktigt, skulle jag tro. Sen får vi se hur allvarligt det blir. Nu har kursen kommit ner lite grann. Dels kom de ur ett index här också. Så att jag tycker däremot att Q3 den var bra, den rapporten de kom med. Jag vet att du, Henrik, du tycker inte att det... Ja, Magnus. Ja, Magnus, jag tycker, du verkar inte tycka att bolaget tjänar speciellt mycket pengar. Men inför nästa år ser det åtminstone du som att handlas på så här, 15 gånger vinsten. Om det inte blir allt för stökigt i Europa skulle jag tro att, det här kommer, att aktien kommer repa sig igen. Men kortsiktigt så tror jag att Residor kommer att ha det lite svårt på börsen. Saab däremot har ju gått bra. Inte, jag menar, visst, det är geopolitisk oro och så, men de har ju de facto en helt ny produktportfölj. Och de har sålt väldigt, väldigt bra utan att ha tagit väldigt stora order. Och där ser jag väl fortsatt väldigt positivt på hur bolaget kommer att utveckla sig. Nu har de gått väldigt bra kortsiktigt. Men Saab tror jag kan vara riktigt bra på 3-5 års sikt. Så tror jag ju kursen har dubblat sig, har jag sagt. Du, apropå hotellkonjunkturen, jag vet att du gillar en annan som har lite hotellanknytning. För i början av november så var Christian Brunli från Handelsbanken här och pratade om just hotellkonjunkturen. Och då sa han bland annat så här. Hotellkonjunkturen är uppenbart på väg uppåt i Norden. Utom kanske några städer i Norge. Då. Men, så att det är väl positivt. Äger ni hellre en aktie som Pandox än Residor med den konjunkturbilden som du har på hotellverksamheten? Det är lite olika grejer, men ändå... Ja, just nu gör det. Det låter lite konstigt det där, för att men om hotellkonjunkturen är på väg upp, då ska man ju äga Residor, för de har ju bara hotell. Medan Pandox äger ju fastigheterna framför allt. Va? Men det är fastigheter man ska äga. Jo, titta 5 år tillbaka så mycket pengar som Residor har tjänat och titta på deras avkastning absolut på kapitalet. Det är, liksom, det är alltid så här, nästa år ska de tjäna pengar. De gör aldrig det. Ja, de har tjänat pengar, absolut. Men vad det gäller Pandox så skulle jag säga, där är det ju liksom fastighetsvärdering på. Som ett fastighetsbolag ser man det ju mest som. Och då skulle väl jag... Pandox är ett jättefint bolag. Men jag är ju lite rädd med så här ultralåga räntor att allting framöver är diskonterat. Men, det är ett fastighetsbolag med lite twist. Liksom. Ja. Det är väl det du gillar? Ja, så tycker jag i och för sig Pandox har blivit lite dyrt efter uppgången. Det finns bättre alternativ i sektorn. Kan jag tycka. Vi får se vad som händer. Vi får se vad som händer. Men kortsiktigt Residor, lite jobbigt faktiskt. Lite jobbigt. Bra, vi går vidare. Vi ska ta en titt på en av dagens mest intressanta rapporter. Den kommer från bostadsutvecklaren Besqab, en ganska ny tillskott på börsen. Vi tänkte börja med att titta på en graf som visar på utvecklingen i bolaget. Magnus,
Det här är din bakgata, byggbolagen kan man säga. Det här är ju en aktie som är fantastiskt bra. Ja, men hyggliga faktiskt siffror är det också givetvis. Ja, men man får nog tänka på att 2015 blir ett exceptionellt bra år för dem. Nästa år blir nog mer normaliserat, ska jag tro. De räknar ju av väldigt höga vinster känns som i år. Med mycket starter föregående år då. Så det får man tänka på med alla de här bostadsutvecklarna. Det är svänget mellan åren. Men Besqab har ju liksom gått mycket bättre än vad jag trodde när de kom in på börsen. Då såg det faktiskt ganska dyrt ut med nästan 20 gånger vinsten. Men nu är det liksom nere på 10 gånger för att det har varit så stark fundamental utveckling. Då. Vi har en kursgraf som visar just Besqabs jämförelse med JM, NCC. Ja. Hur kan det komma sig att de har gått så mycket bättre än JM? Eller att JM har gått så dåligt, skulle man kunna säga. För den är den enda som är ner. Ja, nej, men det är förmodligen att JM de har inte höjt priserna tillräckligt. De har inte liksom speglat efterfrågan i för bostäder. De skulle ha varit mycket mer aggressiva och höja priser. Har de varit för snälla mot sina kunder? Ja, jag tror det. Mm-hmm. Vilken äger du helst av de här svenska byggbolagen? Ja, men JM tycker jag nog. Ja. Ja, på den här nivån? Bäst potential. Med NCC är vi positiva till också. Men lite av andra skäl. Mer infrastruktur bland annat. Och sen är avknoppningen av bostadsdelen i NCC väldigt intressant där. Du äger inga bygg, Max? Nej. Mm. Jag kan inte den branschen speciellt bra. Håller mig borta. Jag tror jag kan hotellbranschen. En annan sak som man läste i investerarenkäten från igår, det är att man är överviktad fastighetsbolag. Mm. Hur orolig är du när alla går åt samma håll? Ja, nej, men det ska man ju dra öronen åt sig. Historiskt då, fastighetsvärderingen har ju kommit upp helt klart. Många handlas ju ganska så saftig premie numera på börsen då. Men samtidigt är det ju fantastiska tider för dem. Och räntekostnaderna sjunker ju successivt fortsatt kommande 1-2 år här till då för fastighetsbolag. Så vilka är favoriterna om det inte är Panda också? Ja, men vi gillar ju Stockholms exponering generellt då. Men Fabege tycker vi fortfarande, Klöven framförallt. Dekanegi är intressant. Atrium Ljungberg också. Allt som har Stockholm där ser bra potential då. Du har inga fastigheter här då? Nej. Jag tycker räntenivån är sjukt låg. Jag ser bara problem framöver, men därmed inte sagt kanske att räntan kommer att gå upp speciellt mycket. Men det är så mycket diskonterat och pengarna söker sig ju nu till det som ser bra ut för stunden. Så här. Ja. Så att, visst. Du håller ju med om att det är högt värderat i alla fall. Ja, men det är det. Det får man bara få delar av det. Nej, där är vi överens. Där är vi överens. Bra. Apropå fastigheter och kanske framförallt apropå bygg så har vi fått en fråga från Twitter. Och den lyder så här. Den kommer från Sven-Olof Nilsson och han vill ha en analys på BIM. Magnus, BIM-objekt, ja, precis. Du har lovat säga på First North, ja. Ja, men de säger ju att det är lite byggbranschen Spotify som länkar ihop leverantörer och kunder. Liksom, och kanske framförallt byggbranschens Minecraft som man kan bygga. Ja, nej, men det är ett väldigt intressant bolag och Hexagon är ju en av de största ägarna. 10%, ja. Så det skulle ju passa väldigt bra in på sikt tror jag, i Hexagon. Jag tror att det är det som kommer hända i slutändan. Alltså. Slutändan är det nog det, men grunderna vill nog inte sälja på de här nivåerna. Nej, men aktien har ju dubblat sen. Ja. Det var ju en Hexagon-konkurrent som köpte ett BIM-bolag. Och sen dess är aktien dubblad. Ja. 400 miljoner i börsvärde. Ja. Ja, det känns ju väldigt saftigt. Det känns som det är uppsatspremier för det. De har ju knappt intäkter. Liksom. Mm. Men det är bolag som sådana är väldigt intressant, kan jag tycka. Men det är nog inte värt 400. Ja. Jag tror de måste växa in i värderingen på ett annat sätt. De omsatte 7 tror jag i första halvåret och förlorade dubbelt så mycket. Men de tar ju inte betalt än av användarna. Det låter inte som det här är ditt. Nej, jag hade aldrig hört talas om det här bolaget. Men det låter, du ser, grundarna vill inte sälja, men det är ändå högt värderat. Men de borde väl veta bäst. Jag tror de vill utveckla bolaget till nästa nivå. Liksom. Misstänker jag. Ja, vi lämnar bygg och fastigheter så går vi vidare. Ett bolag som vi inte har pratat så mycket om i Börslunch det är Recipharm, en aktie som vår vän Max Mitteregger gillar. Då har ni din portfölj. Ja, vi äger den. Och jag var lite besviken, eller väldigt besviken på rapporten som kom här senast. Och jag tycker det är lite grann upp till bevis för dem nu. Nu har de gjort ett stort förvärv i Indien. De säger att de har en så kallad carve-out och de tar över fabriker från Novartis på gång. Den ser de i princip är klar. Och det räddar egentligen nästa års resultat, skulle jag vilja säga. Då behövde man inte justera ner nästa års prognoser. Men i år blir det betydligt sämre för vad man tror. Tittar, kursen gick ju fantastiskt bra efter noteringen under en lång tid. Det var mångas favorit. Jag tror att den av IPO:erna alltså, gick bäst under en ganska lång tid. Och sen kom framförallt vad nu senaste rapporten man såg att de pratade om minskad efterfrågan på vissa produkter, pressade marginaler lite grann. De tappade egentligen helt och hållet försäljningen på ett läkemedel i Frankrike där det kom in en konkurrent och sopar dem av banan helt enkelt. Och de tappade, jag tror det var 58 miljoner i försäljningen och sånt där.
Och det slår ju rätt ner på resultatraden. Och jag, det där är lite grann så här, det bara dyker upp. Och man blir lite skeptisk. Man skulle vilja se ett kvartal eller två till innan man så att säga köper mer. Jag har inte sålt någonting, utan jag har ligger kvar. Mer som ägare? Nej, jag köpte i samband med emissionen och sen så ökade jag upp direkt efteråt. Sen har vi handlat en lite hit och dit. Men så här på 140 kronor är rätt intressant. För att den har ju inte gått upp någonting trots de här förvärven då, oförändrade 16 prognoser. Men det är lite osäkerhet. Det var en ganska stabil marknad. Jag har varit ute och träffat dem. Det är därför jag har köpt dem. För att jag vill ju inte äga såna här cykliska bolag. Utan jag tror att de kan fortsätta växa med förvärv. Och det är i en icke-cyklisk bransch, så att säga. Och en fragmenterad bransch. Ja, fragmenterad bransch. Så att det är intressant på sikt. Men man måste kolla management lite grann här ändå. Det är ett nytt bolag på börsen. Så att... De var duktiga, de som leder SFR. Ja, de ger ett väldigt förtroendegivande intryck. Men när det dyker upp ett sådär kvartal, då blir man lite så här... Får man kolla lite grann. Men det är väl värt att ha under luppen. Och skulle kursen utan någon anledning gå ner 10% härifrån, då kan man nog köpa, tror jag. Magnus, du är på de här liksom lite mer finansiella bolagen. Du har en favorit som du tar med dig som heter Nordax. Det är också ett ganska nytt bolag på börsen. Ja. Det är en graf som visar hur aktierna har utvecklats jämfört med de andra i den där sektorn. Hoist och Collector. Collector har ju gått fantastiskt bra. Ja. Nordax har gått väldigt bra här på slutet. Ja, det var sen vi tog in den i modellportföljen. Då kommer alla. Ja, precis. Bra. Hur resonerar ni när ni valde mellan de här? Ja, nej, men precis. Vi tyckte ju att värderingen är mycket attraktivare i Nordax helt enkelt. Sen är ju Collector ett fantastiskt bolag, det ska man inte sticka under fotstol med. Fantastisk huvudägare också genom Balder då. Men värderingen är mycket intressantare i Nordax, och sen framförallt har de en mer bättre finansieringsstruktur, tycker vi. De lånar ju liksom in på mera spridda kanaler liksom, både banklån och obligationer och från allmänheten. Collector kör ju bara från allmänheten, och det ser jag en viss risk med. Du har ju suttit här och sagt buy quality, cry once. Så säger du Collector egentligen bättre? Ja, men bägge är ju fantastiska bolag, tycker jag. Men Nordax visade ju 2008 att de kunde finansieras och få funding, fast det var så extremt svårt att få. Det måste ju vara liksom en sån här lackmustest lite grann, att det här bolaget kommer klara sig liksom, whatever happens. Ja, och Collector. Men det gjorde Collector också. Ja, fast jag kan men inte. Men om det skulle hända något riktigt illa, då är det ju väldigt farligt att bara låna in från allmänheten, kan jag tycka. Som också kan dra tillbaka pengarna väldigt snabbt i vinna sina Avanza, depåer och liknande. Hur resonerar du kring den här nya branschen som har kommit upp här sista tiden? Jag investerar inte i den. För att? Nej, för att det är ju drivet av de här extremt låga räntorna. Det är... Jag mår bara dåligt när jag ser på tv när de säger om inte banken vill låna till dig, så lånar vi ut till dig istället. Och så här, liksom. Jag tycker inte om det, utan jag håller mig borta. Men det har ju varit positiv utveckling på de här. Det är bara att gratulera de som har köpt dem. Ja. Det låter som du är lite så här allmänt negativ till marknaden. Jag är väldigt negativ inställd till marknaden. Jag tycker den är totaldopad av centralbanker. Och jag tycker saker och ting ser mycket sämre ut nu än för ett år sedan, och kurserna är de facto högre. Och räntorna är ju i alla fall sedan mars inte speciellt mycket lägre. Utan vi har fått negativa räntor i Sverige förvisso, vilket jag inte begriper överhuvudtaget varför vi ska ha när vi växer BNP med 3%. Nej, och jag menar, när man inte förstår såna här saker, då får man hålla sig borta. Mm. Men det kan vara i 5 år till, eller 10 år till. Absolut. Absolut. Men jag siktar på att tjäna pengar på sånt jag förstår. Jag säger som en gammal kund till mig sa. Hans jobb var att identifiera bubblor, följa med upp, men se till att lämna dem innan alla andra gör det. Det är väldigt svårt. Mm. Ja, verkligen. Det var till med det. Ja, jag menar det. Det låter bra, men det är väldigt svårt. Det är bättre att vara tålmodig och gneta lite grann och försöka köpa bolag som man tror i alla fall att man förstår sig på. Mm. Så kan man säga. Men du, innan vi avslutar, det kommer en hel del nya bolag till börsen nu. Väldigt mycket, och väldigt mycket pengar faktiskt som ska ut till marknaden. Är det något som känns intressant? Det skulle vara Attendo då, kanske. Jag har inte hunnit titta så mycket på det än, men det passar ju min så här tillväxttänk, liksom, att det blir fler och fler åldringar. Ja, de är väldigt stor exponering. De är 100% exponering här uppe. Och jag vet inte så mycket om priset dock där. Jag vet inte det, men jag har inte tittat in, så jag vet inte riktigt hur värderingen är, men just konceptuellt så tycker jag att det skulle kunna vara intressant. Så tycker jag, eftersom jag äger Residor, så kommer jag inte intressera mig för Pandox. Mm. Eller förlåt, Scandic menar jag. Mm. Men det kommer, och Dometic kommer ju också här. Du får inte prata till ändå, men något annat av dem som du får prata om.
Nej, jag vet inte om jag får prata om någon. Går bra för Nordea. Ja, precis. Ja, men det är med på de flesta. Ja, det är väl så. Då får jag hålla tyst. Okej. Okay. Gå tillbaka efteråt istället. Ja, precis. Ja. Men en del, någon jag tror vi kommer komma fram till att Attendo kommer vara favoriten. Ja. Och Domatic kommer vara den som ingen vill ha. Mm. En hel del pengar går väl in också i... Är det i Scandic som det går in en del pengar i ren nyemission till bolaget? För ägarna har plockat ut så mycket pengar innan. Jag tittar inte på mig. Nej, jag kan inte jag svara på faktiskt. Nej, jag vet det, men sånt där gillar inte jag. Jag vet bara att det var en väldigt stort intervall på priset. Ja, vi får se. Ja, vi får anledning att återkomma till det. Imorgon så är vi tillbaka igen som vanligt. Se oss gärna då. Thank you.